Glimtsports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogalsfolkets hus. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Lördag den 14 september så startar SHL-säsongen för Färjestad. Då blir det hemmamöte mot Örebro i Löfbergs arena. Under ett träningspass så träffade vi några av spelarna och ledarna för att kolla läget inför SHL-premiären. Ja, Johan Ryno, femte säsongen i Färjestad BK nu. Ja, nu drar det igång på lördag så det ska bli riktigt kul och jag tycker laget känns bra. Vi har haft en bra start i CHL och vi känns redo. När vi har sommaren var det kom in lite nya spelare och lite transatlant och någon finne. Ja, de var inte här så mycket under sommaren men jag tycker vi har kört på bra. Vi som har varit här och jag tycker att det känns som en vältränad grupp och vi har hållit i fysen fortsättningsvis och kommer att göra på ett bra sätt en lång bit in i säsongen. Så att, jag tror vi kommer att bli bra i år. Och så antar jag första kedjan återigen när de är Lindqvist och Ejdsell på sidorna som verkar topplina. Ja, men det tycker jag vi har alla verktyg till att vara. Sen gäller det att vi alla chippar in och gör jobbet och är där varje kväll. Som det så klyschigt heter, men då blir vi framgångsrika för ingredienserna finns. Och powerplay också lite mer högerfattade backar också blir bra för dig och ha lite mer alternativ. Jag tycker inte det har varit något större problem innan heller. Vi har haft ett jättebra powerplay i två säsonger, men det blir bra med en högerfattad back också och vi kommer vara bra i den spelformen i år igen. Vilket mål kan man sätta? Är det serieseger eller? Det handlar om att vinna slutspelet, men det är klart att vi vill vara med och slåss om seriesegern och sen så ska vi ta oss till final och göra en bra finalserie. Det är målsättningen med säsongen. Det känns som att ni är möjligheterna stora i år. Absolut, men det är det för många lag den här tiden på året så det är upp till bevis också. Billy Leskinen, what do you say about the first seven weeks here in Sweden? It's been okay. There is still stuff to do in own game and team game, but it's been fine. There's been many difference from the Finnish league. Yeah, it's a little bit different. Yeah, the style is it's different. So there is stuff that I have to learn and hope I fit it. What can the Färjestad fans expect from you on the season? Oh, well, probably make some goals and help the team win. But hope I can make it. What do you say about the town? Yeah, it's nice. It's nice. A little bit small, but it's fine. Ja, Marcus Nilsson, du fann en nivå till här i slutspelet i våras. Ja, men det kändes bra. Det var en liten trög start från min sida från början av första säsongen tycker jag. Och sen blev det bättre och bättre ju längre det gick och i slutspelet var det min allra bästa topp. Så det var skönt att få med sig den här säsongen. Bra start på den här säsongen också. Har du gjort något annat än vad du brukar göra på sommaren? Eller? Nej, men jag försökte att träna på bra och lite mer power i benen så man får lite bättre tryck och det tycker jag har gett lite mer resultat. Du förväntar dig en större roll nu då, direkt här? Ja, jag hoppas det. Det är väl det som jag tänkt att jag ska vara med och bidra mer offensivt och jag känner mig bättre redo i år. Vad säger du om laget om du jämför med förra året? Nej, men det känns bra. Vi hade ju ett fantastiskt bra lag i fjol och jag tycker vi har en bra grupp nu så det ska bli spännande. Vad säger du om det nya målvaktsparet här nu då? Du har 50% kvar sedan tidigare, men en ny lång kille, de ser ju lika ut i storlek. Ja, men de är ju två helt olika individer de också. Otroligt glad för den resan som Adam hade under fjolårssäsongen. Jätteglad och exalterad över att ha Arvid här. Som du säger, 50% har vi fått behålla. Vi vet exakt vad vi får i Marcus Svensson, men vi anser att vi har kompletterat med en jätteduktig ung målvakt. Det är ungefär samma stil som Werner och det spelar i Allsvenskan en del här då. Det är samma med Holm här nu då och stor målvakt också.
Ja, nu fastnar du väldigt mycket vid storleken och jag tittar inte så mycket där utan jag tittar mer på egenskaperna och den han faktiskt är som person. Och där finns det mycket som är väldigt intressant. Otroligt lätttränad och otroligt duktig på att plocka upp saker och ting. Och jag ger han en utmaning och han bara löser det. Så det är en av de största anledningarna till varför han är här. Storleken, det är någonting som han bara har vuxit in i. Så att, vi tittar inte så himla mycket på det utan mer på egenskaper. Ni lyckas ju få dem att dra varann lite förra året här, för det värre ni kom in då så var han ju hur bra som helst. Ja, tanken är ju att vi ska fortsätta ha ett positivt målvaktsspel. Vi har ett otroligt bra försvarsspel här nu som vi har satt redan på försäsongen. Jag är väldigt komfortabel i hur det har sett ut här i början. Och det kommer naturligtvis supporta målvaktsspelet. Och ett bra starkt målvaktsspel brukar supporta ett starkt försvarsspel, så att det är en symbios däremellan. Är det mycket ändringar i försvarsspelet? Det har jobbats på försvarsspel något år nu. Nej, inte jättestora förändringar tycker jag inte. Det finns några grejer som vi har skruvat lite på. Det gjorde vi redan i januari, så att det är egentligen bara en påbyggnad av det vi gjorde då. Spännande säsong. Ja, det ska bli jättekul. Jag har Arvid Holm i Karlstad här nu då och ska vara med och konkurrera om en första plats, eller? Ja, men det är väl planen. Successivt ska jag väl försöka ta mig till så många matcher jag kan och lära mig om Mackan från början. Men ändå försöka vara med och utmana. Så det blir ett race, hoppas jag. Såg du att Adam Werner tog stora steg förra året här i organisationen och det gjorde att det kanske var enklare att välja Färjestad? Ja, men så var det. När man ska välja klubb och allting sånt där så känns det ska ju kännas rätt i magen också om man ska se att det går att lyckas. Och det var väl det jag gjorde när jag gick till Karlskrona och nu när jag gick hit till Färjestad. Allting med masken, faciliteter, kultur och så allting kändes perfekt. Och sen så, det skadade ju inte att Adam hade ett så bra år här heller, så att ja, det känns bra. Nej, de växeldrog varann väldigt bra förra året. Har du känt att det känns bra här också nu? Ja, men det tycker jag. Så här i början så är det väl lite. Jag har fortfarande en startsträcka som Mackan inte har på det sättet. Så nu i början tycker jag väl kanske att han har legat något snäpp före. Men det där ska jag nog kunna äta in, hoppas jag. Ja, Marcus Svensson, ny säsong här då, framför oss. Vad tänker du? Nej, men kul. Jätteroligt att vara igång såklart. Och kul att spela Champions League i år och komma igång med tävlingsmatcher ganska direkt, så det känns spännande. Ja, det är ju en bra säsong förra året, man kom inte till riktigt mot Djurgården i de sista matchen. Nej, precis, det var väl vad ska jag säga om det? Alltså, det var ju en tuff serie. Vi hade ju en tuff kvartsfinal, 97 matcher och sen semin, jag vet inte, det är väl egentligen tidigt i serien när vi hamnar i underläge 3-1 i matcher och vi jobbar oss tillbaks, men det känns som att vi får bränna väldigt mycket kraft där. Men det var ju jättebittert såklart, men nu är det en ny säsong så det är bara att gasa på igen. Är det något speciellt att jobba på extra under sommaren här? Nej, det är väl ungefär som vi har haft lite annorlunda fysupplägg och så, men annars har man jobbat på ganska likt tycker jag. Du behöver få några publikräddningar här ute också på isen på träningen också. Ja, men det var ju kul. Ja, men jag vet inte, som jag sagt innan, helst vill man ju ta varje puck mitt i bröstet, men ibland så är det saker där ute som gör att man kommer att det blir tufft, så men det är kul. Andra säsongen, har du blivit ett steg till framåt nu då? Ja, precis. Nej, men det känns jätteskönt tycker jag. Det är ju såklart, nu kommer jag ju ganska tidigt. Jag kommer redan i maj inför förra säsongen, så att man hann ju liksom bo in sig. Men det är väl mer rotat nu med min fästmö på plats och barn på plats, så såg det inte ut i starten på förra säsongen, så att det känns väl mer hemma, skulle jag säga. Vad ska man sätta för de mål då, tycker du, med säsongen Färjestad BK? Vi har ju sagt att vi vill vara bättre än i fjol. Så det tycker jag är bra. Det är minst final. Ja, precis. Alltså, jag tycker att man kommer ju alltid... Man vill ju vinna varje match man ställer upp i. Och vi kommer ju... Alltså, varje gång man kliver in i ett slutspel så har man ju mindsetet att man ska vinna guld. Det tror jag alla har. Men jag tycker det är positivt att vi har fått behålla så pass mycket från i fjol i gruppen och det är klart vi har tappat några skickliga spelare, men vi har fått in ett par skickliga spelare också, så det ser spännande ut tycker jag. Men det är många lag som ser bra ut, så att det kommer nog vara lika jämnt som i fjol, tror jag. Och Mikael Lindqvist härifrån start den här säsongen. Ja, kul. Det var ju inte i fjol då, så att
Det är kul att få uppleva en premiär till. Jag fick uppleva det för 2 år sedan och det var ju fantastiskt. Så att, det är jättekul att vara med från start. Det var att hoppa fram och tillbaka lite då i Nordamerika. Men när man tittar över alla matcher så har du ju i princip 1 poäng per match i snitt. Det är inte många som har den här ligan längre. Nej, men det är klart att det är kul att det har gått bra. Och, samtidigt så är jag väl inte hade jag faktiskt inte koll på det själv riktigt. Men det är klart att det är kul att kvitta på att det har gått bra. Så att, men ja, det är klyschor, men man vill ju att laget vinner, så att så länge vi gör det är nöjt. Rune och Isaiah Lindqvist, det låter som en riktig topplina i SHL. Ja, men jag tycker det funkar bra. Vi har spelat ihop här under hela försäsongen egentligen. Då, så att, jag tycker vi har hittat varandra bra och jag tycker att vi kompletterar varandra på ett bra sätt. Och de matcherna vi har spelat ihop här känns riktigt bra också. Så att, jag hoppas vi kan fortsätta med det nu när serien börjar på allvar här. Kom in förra året och gjorde en bra avslut på säsongen. Men nu får vi ett riktigt, riktigt avstamp här i den här säsongen för att... Ja. Komma tillbaka på den nivån som du hade när du åkte över kanske? Ja, men jag tyckte egentligen att jag var ännu bättre förra året. Det är klart att jag gjorde något mål mer året innan, men sett över prestationer över hela året och i slutspel och sådär så tyckte jag att jag gjorde det bättre. Så att, men jag vill ännu mer i år, så att, jag ska vara bättre nu än vad jag var förra året. Laget då, vad tror du om du jämför det med tidigare år? Nej men bra, jag tycker, nu var jag inte med från start förra året, men ser man till truppen vi hade förra året från start, eller Färjestad hade från start innan serien, så tycker jag att vi har ett mer rutinerat lag i år och ser väl ingen anledning egentligen till att vi inte ska sikta lika högt som vi gjorde i fjol. Så att, jag tycker vi har ett riktigt, riktigt starkt lag och ska verkligen gå för att vinna så mycket vi kan. Trevligt att vi kör igång. Grymt kul, det ska bli underbart. Ja, Peter Popovic kommer från Tre Kronor här tidigare, förbundsjobb, och så tar du ett jobb här i klubblag. Hur har omställningen varit? Ja, den har tagit lite tid tycker jag. Mycket nya intryck, mycket nya ansikten, spelsätt, egentligen allt. Och sen är det här är ju liksom ett varje dag jobb. Förbundsjobbet kanske inte riktigt på det sättet, några få samlingar liksom. Så att det här är ju varje dag med grabbarna, så det är mera daglig verksamhet då. Det är det som är den stora skillnaden. Mm. Naturligtvis så hade Peter Jakobsson med flera pratat med dig när du valde Färjestad, ja. Men vad tänkte du när du kom in och det var här några dagar? Men en fantastisk värme och öppenhet från övriga ledare. Var väl det jag kände nästan på en gång, och hockeymässigt så har jag varit här och scoutat och tittat på matchen en hel del, så att tycker vi kanske sista 2 säsongerna att det pekar uppåt. Anfallsspelet, mycket mål, men nu ska ni täta till lite bakåt också. Där är du med en roll, va? Ja, absolut. Tycker ändå att de tätade till rätt bra redan förra säsongen. Så att det handlar väl kanske om att bygga vidare på det och sen självklart fortsätta göra mål framåt. Nu kör du på laget om du jämför med de andra i serien då, även om inte det har startat än riktigt. Nej, det är svårt tycker jag, för att av största anledningen att jag inte har jättekoll på de andra lagen, utan jag försöker lära mig mitt eget lag då, så att därför är det svårt att göra några utlåtanden om de andra så här tidigt då. Målvaktssidan, vad säger du där? En veteran och en ung kille. Jäkligt bra mix. Båda bra målvakter, och jag tror att de är bra på att dela med sig av till varandra. Sen kanske det är Mackan som är äldre och varit med mer, har mera så att säga. Han har kommit längre på sin resa än så, mer att ge Holm då. Men de verkar bra med varandra också. Backsidan här då, den är ju kanske inte de där supertopparna som var förra året, men en jämnare backsida. Väldigt jämn, otrolig jämnhet, den är stark, det finns karaktär i den, det finns offervilja. Och sen plusset kanske mot förra säsongen då, är väl att vi har fått in 2 högerfattade backar, och medan förra säsongen var det bara vänsterskyttar då. Så att det är alltid en fördel, till exempel urspel i egen zon vid tekningar, sådana grejer. Blume där, han känns som att han kommer få mycket is till. Ja, det kommer han nog få. Det kommer nog Mosik också få. Forwardsidan, vad säger du där? Men det är väl Linkan och Ryn och de här som har varit med som ska bidra framåt. Och sen har vi ju bra killar, karaktärspelare också som Gurra och Bäcker, de här som gnuggar och dödar utvisningar. Då. Så att det är en bra mix. Är det något som är överraskad på det när du har kommit hit och sett dem?
Ja, det är nog säkert. Det är väl framförallt kanske liksom att man, vissa, eller många av de här killarna som inte sett dem utan utrustning då, och det är några som är otroligt bra fysade, bra tränare, Jens Westin och Ivarsson och några fler då. Så där har man liksom blivit otroligt imponerad av hur otroligt bra tränare de är. Spelare som ska kanske få vara med och dela på det där som istiden som kanske blir över nu. Ja, det är det. Men de kommer att bidra. De är stabila. Din roll i den här trean, fyran då? Ledarsidan? Ja, samma egentligen. Backar, försvarsspel, boxplay där någonstans. Mest där. Gustav Rydahl, snart dags för en ny säsong. Vad känner du? Nej, det ska bli jättekul att börja här på lördag. Känner mig i bra form och tycker laget växer mer och mer. Du hade en jättebra säsong, bättre och bättre egentligen så länge det gick där. Har du någon förklaring till att det släpptes? Nej, det var väl mer att jag tutade och körde lite mer. Jag tänkte inte så mycket, utan det var bara gott att ge hjärnet. Och jag trodde verkligen på mig själv att jag skulle lyckas. Så det bara fortsätta på den biten. Ja, sommaren har ju gått här nu. Finns det något mer utvecklat, tycker du? Eller känns det som att, ja? Nej, men det är väl fortfarande det här med... tycker jag har blivit snabbare i år och... blir lite lugnare med pucken. Så väl det jag får fortsätta jobba med. Då säger man sätta för några mål för laget då, tycker du så här? Det var ju rätt nära final förra året. Ja, men jag tycker vi som mål ska gå längre än vad vi gjorde förra året. Vi ska vara med och konkurrera om det, ja, ända till slutet. Ja, för fan. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogals Folkets Hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.